totala tunneln är 14 kilometer och vi har mer än hälften av tunneln. YIT har ju genom åren gjort väldigt mycket tunnlar. Det är lite av YITs specialitet. Det är att ha komplexa projekt, framförallt tunnelprojekt. Vi har jobbat väldigt mycket i Henriksdal innan med avlopp. Tunnlarna där då, bassängerna, vi har ju andra reningsverk, kraftverk. Det mest spännande som jag fastnade för det här projektet, dels så var det komplexiteten i tunnelarierna, för det är ganska små tunnlar. Och det ställer utmaning på hur framdriften ska planeras, uttaget av berget, påverkan av närliggande tunnlar, för i Stockholm är det är väldigt mycket tunnlar i Stockholm överlag. Hela tunneln, om man säger så, från Bromma till Henriksdal, den bygger ju på självfall. Och det är också en utmaning i sig, att det är väldigt liten lutning. Sen under Mälaren då, där kommer det vara rostfria stålrör. Och där kommer det fungera som en hävetfunktion då, i och med att vi har en högre plushöjd i den här änden, i norra änden då, än i mitten då. Man börjar ju med att borra en injekteringsskärm och injektera för att få en tät tunnel. Sen så borrar man kontrollhål för att mäta inläckaget och att vi uppfyller de kontraktuella kraven på inläckaget. Sen efter det då borrar man för salva. Sen så laddar man och skjuter av den salvan. Sen gör man mekanisk skrotning där man skrotar ner allt löst berg. Och den cykeln upprepas hela tiden. Det är ett stort projekt med många inblandade med olika kompetenser och bakgrunder som ska samarbeta ihop mot samma mål. Och att få vara med och bidra till det här projektet, det är häftigt.